För det första så måste man ju se till så att det här aldrig händer igen. På något sätt så måste man ju kolla efter vad det är som har gått så katastrofalt fel. Stefan är själv journalist. När han var tonåring hemma i Falun på 90-talet mötte han tidningsrubrikerna om sin morbror som drabbade hårt. Ja, jag tror inte journalisterna gjorde sitt jobb faktiskt, som de skulle ha gjort. Det hade ju inte stått här med 8 morddomar som nu har rivits upp. Ja, mamma grät ju och var förtvivlad liksom. Och jag fattade ingenting alls att det gick inte ihop överhuvudtaget att Sture skulle ha gjort något sånt. Han var en varm och omtänksam morbror. Är han verkligen människa? Budskapet om den ondskefulla mördaren kunde dyka upp överallt, även i klassrummet. Då vet man inte var man ska vända sig. Man sitter och skruvar på sig. Och... Har du sagt ifrån någon gång? Nej, då har jag mest bara suttit där tyst och försökt göra mig osynlig. Värst var utpekandet av mormor och morfar. Seriemördaren Thomas Quick anklagade sina föräldrar, Stefans mormor och morfar, för misshandel, sexuella övergrepp och mordförsök. Bilden av min mormor och morfar som spreds och som även liksom, på något sätt så blev ju den till sanning i domstolarna. De slog ju fast att det där var sant. Och det är vidrigt bara. Det finns inga ord för det. Jag var väldigt förbannad ett bra tag. Men sen kommer man till en punkt också där man inser vad är det här som har hänt. Liksom. Och jag förlåter honom idag. Ja. Har du träffat honom? Ja, det har jag gjort många gånger. Det som är så skönt nu det är när han har tagit tillbaka det här, det är just det att jag har fått tillbaka min mormor och min morfar och min bakgrund på det sättet. Liksom. I 15 år levde Sture Bergvalls syskon och syskonbarn med bilden av seriemördaren. Till den dag för 5 år sedan då Sture Bergvall tog tillbaka sina erkännanden. Man pratar om en sanningskommission och det kanske kan vara en lösning. Sen skulle jag även vilja se att de ansvariga ställs till svars. Men det tror jag ju tyvärr inte att man kommer att få se.